Hej! Nu ska vi ägna oss åt något kul, nämligen byggnadsvård, alltså vårda byggnader. Jag gillar ju gamla hus och bor i ett gammalt hus också. Här har vi en takfotstass, eller en taksparre som det också kallas. Det är precis en sån vi ska göra idag. Jag ska visa hur jag ritar ut den här. Och så ska jag borra den här delen och den delen. Och sen så ska vi göra det som på engelska kallas för stopped chamfers. Kan inte ens uttalat. Alltså stoppade avfasningar kanske. Avfasningar med stopp. Samma där. Och sen så är lite avrundning sådär. Och här med. Så häng på och kolla. Jag har gjort en mall i masonit med alla mått och informationen jag behöver för att göra sparrarna lika. Nu är det dags att borra. Innan jag borrar börjar jag med att rotera borret för hand och låta det rispa ytan för att se att det hamnar rätt. Jag använder ett borr som är 35 mm i diameter. Kör försiktigt på slutet. Ha alltid en bräda under för att undvika urslag. Samma sak med andra sidan. Noga med att känna så att sågbladet går fritt från bänken hela vägen. Jag ställer in pendlingen på sticksågen så att den inte är på max. Även om du har en jättebra sticksåg, var noga med att tänka på fiberriktningen. Nu ska jag fixa till det grova snittet och det gör jag först med hyvel, sen med fil och stämjärn. Var försiktig ut i änden. Det är lätt att få urslag. Jag markerar var avfasningen ska börja och sluta. Man behöver inte vara för noggrann eftersom biten ska sitta högt upp på taket.
Jag använder min mall för att markera var avfasningen ska börja och sluta. Sen använder jag min lilla vinkelhake för att rita vinkelräta streck. Det här är markeringen för vad som ska sticka ut från taket. Jag har ställt strykmåttet på 8 mm. Jag börjar med att markera stoppen på avfasningen, en bit framför markeringen. Det är viktigt att vinkla stämjärnet för att det ska skära av fibrerna. Jag sparar en bit på slutet för att kunna skära rent det sen. Sist skär jag en avfasning där spannen sticker ut från väggen. Jag stöder stämjärnet mot magen för att ha så mycket kontroll som möjligt över skäret. Det här är svårt att göra om stämjärnet inte är riktigt skarpt. På slutet går jag över alla kanter för att ingen ska vara skarp och brytas. Och ja, det är verkligen överdrivet. Varför har jag valt den här designen då? Jo, just de här, de ska vara till en utbyggnad. Och traditionellt sett så är det så att om man gör en utbyggnad på ett hus så ska den antingen vara så identisk som möjligt med huset så att det inte syns så att den är utbyggd. Eller så ska den vara avvikande. Så att man ser att det verkligen är... Ja, en utbyggnad helt enkelt. Och därför så tänkte jag att det bygget som vi håller på med, det kommer inte att gå att dölja helt enkelt. Så därför så försöker jag bryta mot resten av husets karaktär och istället göra något avvikande. Och ni såg ju på bilden att spararna på resten av mitt hus, de är ju raka, enkla med en avfasning och smalnar av lite. Därför vill jag ha lite mer profil på de här. Så jag har den här profilen. Men ändå vill jag ha kvar någonting av det andra. Så därför gjorde jag den här avfasningen här. Jag har också valt att göra och ha ganska många sparrar på utbyggnaden. För att... Ja, dels så är det så att de här är ganska tunna. De övriga på huset, de är 70 mm breda. Som ungefär så här. Medan de här bara är 45 breda. Och då istället för att ha ganska stort mellanrum så att de ser ganska små ut. En 4-5 meter upp i luften. Så vill jag ha rätt så många. Så de ska sitta med 70 cm mellanrum ungefär. Något sånt här. Hoppas du har lärt dig att snappat upp någonting. Och lärt dig lite nytt om byggnadsvård. Om du är intresserad av det här. För det här är ju ett av mina största intressen utöver slöjd, så är du välkommen att följa mitt bygge på Instagram.
Där hittar du mig på magister_slöjd. Mycket nöje.